Efter tre raka förluster så är Kalmar FF nu bara tre poäng ovanför kvalsträcket. Ikväll mot Brommapojkarna, ingen Petter Vasto i målet utan istället Trit Berisha som har spelat sex matcher i årets allsvenska och han vet ännu inte hur det känns att förlora. Intensivt och händelserikt redan från start. Bollen studsade Kalmars väg. Santos till Daniel Mendes. Friläge. Avslutet närmast en bakåtpassning. Ja, det var jättemiss av min sida. Men som jag sa, det var första som hände i matchen. Jag kunde inte sluta spela. Det är såklart ingen gillar att missa. Men det var bara både match och jag försökte tro på mig själv och på Gud. Två lag som satsar framåt. Andreas Eriksson. Airani, bra skott och en härlig räddning av Berisha. Född 89. Kalmar skapar mest och får oftast bollen till skänks, som här. Sobralense, en lirare. Vid bortre stolpen så ser han Santos. Men Brommapojkarnas omställningar är snabba. Andreas Eriksson. Rakt på mål går han. Tunnel. Men titta på Henrik Rydström. Brytningen. Vågad men perfekt. En bra period nu för Brommapojkarna. Andreas Eriksson, bollen till Joakim Rönnemo. Och på nytt en bra räddning av Berisha. 37:e minuten. Henrik Rydström försöker rensa undan till Sobralense. Vilken speluppfattning han har. Och det blir till ett nytt friläge för Daniel Mendes. Och den här gången så missar han inte. 1-0 till Kalmar. Men vilket missförstånd mellan Tim Björkström och Kristoffer Nordfeldt. En jättebra långpassning av Sobralense. Och jag sprang med i djupled och trodde att någonting kunde hända och lyckades bra. Nej, det är väl på mitt konto. Det är inget mer att säga nu. Nej, nu kan jag inte göra någonting åt, så varför bry mig? 1-0 till Kalmar och en besviken Nordfeldt. Det känns som att vi krigar på och det kommer ju utdelningen nu. Hörna Kalmar och Henrik Rydström passar på att underhålla publiken. Och Kristoffer Nordfeldt får fortsätta att spela huvudrollen. Här hörnan, Erik Israelsson når högt. Och när Kristoffer Nordfeldt fångar bollen så jublar Kalmar-spelarna. Den var inne. En svart dag för Kristoffer Nordfeldt. Och det skulle fortsätta. 2-0 till Kalmar. Santos. På djupet sticker Daniel Mendes. Fälls av Nordfeldt. Och det är straffspark. Henrik Rydström. Några djupa andetag. Och 3-0. Kalmar vinner över Brommapojkarna med 3-0. Det är en ovan känsla och sen när man får addera en seger till det så är det lite ovant. Hur skön är den känslan? Ja, oändligt om man kan uttrycka sig så. Vi känner väl att det har varit lite pressat och har en rätt dålig form innan här. Och var överens om att vi skulle försöka göra bra saker ute, men det är inte alltid det innebär en seger, men det var jäkligt skönt. Nu fick man liksom något konkret att ta med sig vidare och då blev det lite enklare att jobba, även om vi hade jobbat vidare ändå.